Lineare funcionar. Det handlar om hela tiden att vi har en funktion som är som har exponent 1. Till exempel om vi tittar på den här som jag prickar nu. Det står y är lika med kx plus m. Den där x:et, det är den som bestämmer om det är linjär eller inte. Så länge det här är exponent 1 som vi visar inte här. Vi skriver inte 1 som exponent, vi börjar skriva 2 eller mindre än 1. Så börjar vi skriva exponent. Men om det är 1 så skriver vi inte. Så länge det är 1, x där upphöjt till 1, då är det linjär. Och graferna ser ut så här hela tiden. Det är raka, diagonala. Om jag ändrar lite här. Ser ut så. K som ni ser nu. Det blir inte branta. Brantare. Det kan det vara jätte 90 grader också. Då har man, kan man. Det kan hända också att det är noll. Så det finns ingen lutning. Det kan bli negativ. Alltså den går ner trappan. Om man tänker på trappan så det går ner trappan. Eller den går upp trappan. Om man tänker på trappan. Okay. Och lutningen är hela tiden, vägen, om man säger så. Lutningen är lika. Det spelar ingen roll var du befinner på trappan, om man tänker på trappan då lutningen är lika. Annars snubblar man. M däremot, hela tiden som bestämmer var befinner jag när x är 0. Till exempel den här kan ändra. Sen när x är 0 så har jag minus 3 där och det kan vara minus 3, det kan vara positiv 5 där. Det är den som bestämmer. Den heter på engelska y-intercept eller på svenska y-intercept. Alltså den punkten, linjen skär y-axeln. Då heter den m. Det kan vara positiv, det kan vara negativ. Men den ändrar bara. Den går ingenstans. Den bara förflyttar sig mellan positiv och negativ y, som ni ser nu. Men däremot k kan göra att det brantare. Lite rakare. Ingenting. Den kan sjunka, alltså den faller. Eller den kan öka eller stiga. När vi pratar om linjära modeller sen så det är jätteviktigt att ni måste förstå den här k-värde eller lutning eller kan jag säga riktningskoefficient heter den på andra. Det riktiga namnet är riktningskoefficient men vi använder lutning och ja, lutning. Förlåt. Vad kan ni avläsa här nu då? Så om jag har till exempel k som är, till exempel vi tar 1, 2 kanske. Så. Sen en som är så. 0. Nej, det är svårt. Ja, där, 0,25. Den säger att linje träffas i axeln när det är 0,25. Det är min m. Och min lutning är 2. Den ökar 2 steg varenda gång. Varenda x så ökar 2 steg. Kanske jag kan visa något annat när det är mitt fönster. Kan vi ta? Ska bara ta dem också istället. Okej, rätt område. Nu har jag fixat. Ni ser det här nu på den här sidan. F av x är lika med 2x plus 3. Kan man
använda den som y är lika med 2x plus 3 som ni har gått igenom tidigare avsnittet då. Vad säger den till oss? Den säger till oss att varenda x så stiger den 2. Om man till varenda x så stiger den 2. Varenda x stiger den 2. Så lutningen är 2. K är lika med 2, säger den. Och sen 3 där som ni ser där betyder att det börjar när linjen, gröna linjen då träffades i axeln, då är det 3. Och då heter den M. Och den här då handlar om en annan, den röda linjen. Jag ska ta bort den här röda, gröna linjen. Så ser ni, g av x är lika med negativ 0,5. 0,5 x plus 2 som ni ser där. Vad säger den till oss? Det betyder att varenda x så sjunker den hälften. Alltså varenda x så sjunker den hälften. Så ser ni, sjunker hälften. X sjunker hälften, 1x sjunker hälften, 1x sjunker hälften. Så det vänner. Så det betyder när den sjunker, alltså när den faller, den heter negativ lutning. Lutningen är negativ, så K är negativ 0,5. Kom ihåg att K är hela tiden handlar om X. Okej. Hur många steg faller den? Varenda x. Och sen tvåan där betyder att vår röda linjen g av x träffas eller skär i axeln i 2. Då är det vårt m är 2. Då har jag gjort tredje h av x, inte g av x. H av x är lika med n 5, eller 1,5x. Det betyder att varenda x sen då ökar den 1,5. Alltså 1x ökar 1,5, 1x ökar 1,5, 1x ökar 1,5. Det är den som säger. Så lutningen är 1,5. Vad är m då? Ja, det finns inget m. Det blev 0. Alltså så länge den går genom origo, alltså x-axeln och y-axeln, 0, 0 där. Så länge den går genom origo, då m är 0. Den heter jättespeciellt, den heter proportionellt. Så det är samma som att om jag ska köpa, om jag går, och jag går till ICA och köper ingenting, så betalar jag ingenting. Det börjar där. Köper jag någonting, då betalar jag enligt den jag köpte. Till exempel apelsiner som kostar 20 kronor per kilo. Så köper jag inga apelsiner så betalar jag ingenting. Men däremot om jag köper 1 kilo så betalar jag 20. 2 kilo 40. Förstår ni? Hoppas jag. Att så länge går genom origo, den heter proportionell linje. Den här är en annan situation. Som ni ser där, i av x är lika med 5, alltså y är lika med 5, så ser ni där linjen så. Vad säger den till oss? Det betyder att femman, den här punkten där, linjen träffades eller skär i axeln i femman. Det betyder det där är m. Men vad är k? K? Nej, ingen det heller. Så det betyder att den lutar inte sig. Det bara går på golvet. Den lutar inte sig. Ibland går man på golvet som lutar inte sig. Så går man inte upp trappan. Så det gör man inte. Det går man inte upp eller ner. Så den ändrar inte. Det finns sådana situationer i livet när till exempel värde på pengar ändrar inte. Men det är lite kanske dåliga exempel. Men ingen förändring i livet så går som det ska, till exempel. Men oftast i verkligheten så ibland sjunker det, går upp priset, ibland sjunker det ner. Och det går upp också. Det är inte ofta att det händer här.
inte ofta. Men det händer att den drar. Det är ingen förändring. Det är ingen lutning alls. Jag samlade allt nu då. Den där gröna säger att går upp. KR2 och MR3. Den där röda, den här röda, den går ner, alltså den sjunker. KR negativ då, negativ 0,5 och MR2. Den här, den går upp också, den stiger, men däremot den ingen startvärde, den noll är startvärde. Då har man M som är 0 och KR, den som finns där, 1,5 eller vilket tal som helst. Ibland livet ändrar inte sig. Man har tråkigt, så den lutar inte sig. Det är rakt, så här, som det här. Det betyder att K är 0 och M är vilket tal som helst. Det kan vara 5 eller negativ 5, men vilket tal som helst.